Mädchen. Va? Kör runt! Okej, det ser bra ut. Fortsätt som ni gör. Går det bara? Ja. Aldrig gjort det förr. Jag har inte ens varit med hästar då. Som jag har ju förr, så jag har ingen aning med. Jag får panik. Va, kan du? Kan du hoppa över ett sånt här litet här på sidan? Ett sånt. Bra! Finland har stor chans med hästhoppning, säger jag. Okej, nu får du ta och springa hårdare. Ja, galoppera. Nu får ni rida i en triangel. Ja, och nu galopperar vi igen. Fast åt andra hållet. Ja. Ja, älä. Ni ska åt andra hållet, sa jag. Ja. Jag tror först hon pratar. Okej, nu kan ni stanna. Ni har varit duktiga. Ge en applåd åt er själva. Ja, bra. Grattis, nu klarar du att vara ridlärare. Ja, jag brukar inte vara så ofta med hästar, men nu har jag gjort det. Men hur kändes det då jag kom och satt på dig några andra skor? Nå, jag trodde först att jag skulle jobba på en bondgård, men men det blev nog något helt annat. Eller ja, nästan i alla fall. Du kände inte någonting på lukten? Jag är ganska täppt i näsan nu också. Så. Ja, jag är ju lite allergisk mot hästar också. Ja. Men hur mår du nu då? Är inte det livsfarligt då? Nej, nog är bra.